I fjol gav över 20 000 personer Stockmann respons och budskapet var klart. Vi måste bli bättre. I 150 år stod Stockmann för kvalitet, men sedan förlorade vi greppet. Vi försökte vara alla till lags. Denna strategi fungerade inte. I år kommer vi att förändras. Tack vare er respons vet vi hur. Vi uppdaterar vårt varumärke och våra urval samt höjer vår servicenivå. Vi kommer åter att vara förtjänta av din lojalitet och vi kommer att belöna våra stamkunder än bättre med kännbara förmåner. Vi blickar framåt. Vi jobbar hårt för att erbjuda en utmärkt kundservice och för att igen bygga upp förtroendet för Stockmann. Vi lovar att åter bli det bästa shoppingstället. Över 20 000 personer gav oss respons i fjol, för vår skull, för att vi skulle bli bättre. Nu är det vår tur att finnas till, för dig.